Okej, okay. Hej. Vi har hittat det försvunna templet som jag har letat efter sedan jag var barn. Här är det. Vi har gått från den här vägen, italienska vägen, utanför Båstad. Nej, shh. Vi har gått från vägen, den här branta skogsvägen upp här. Det där är Louise, min syrra. Mm. Och ser ni det där uppe? Det är alltså ett kapell, jag vet inte vad det är, men vi måste upp dit. Okej, okay, det är sjukt brant. Vi har tagit oss hela den här vägen. Men den går kanske bara över den. Och det är bara massa lösa stenar här. Det är jättebrant. Men vi ska klara det. Där är det. Okej, okay, vi är framme. Så här ser det ut. Vi har kommit fram till att det är en bro. Inget kapell, inget tempel. Men det ser sjukt gammalt ut i alla fall. Och där uppe måste det gå någon väg. Och vi vill komma dit. Det är ganska brant, men vi är jävligt nära. Det var jobbigt att gå hela vägen. Vi måste upp här någonstans, men det är massa lösa kvistar. Och... Men jag tycker okay. Du ska plocka något minne från det. Liksom. Oh, nej, det är en läskig brun. Oj, det är en läskig brun. Oh my god. Vad fan. Det måste ha varit något hus innan. Men ska du inte ta med dig någon sten hemma? Kolla vad brant det är. Och där nere kör bilarna. Nu ska vi komma ner. Och där borta har vi havet. Men det syns inte. Så. Här krasar man. Shit. Vi ska försöka ta oss upp på vägen. Det är jättebrant här och det är massa lösa stenar. Och skulle de här välta nu, då vet du fan vad jag gör. Nu är vi här uppe på bron. Här nere är alltså templet. Jag har funnit vad jag letat efter i typ 15 år. Hejdå. Nu är vi uppe på bron. Alltså härifrån kom vi. Ända nere från vägen, nu ser man inte ens härifrån. Här har vi bron. Så här ser den alltså ut uppifrån. Här nere stod vi precis. Mycket mer än så var det alltså inte. Och vi stötte på en tant här som berättade att den här vägen är privat. Och här uppe längs den här vägen så ligger det ett privat hus. Och detta är tydligen Nobels gamla jakthytter. Fick vi reda på. Och nu ska vi gå tillbaka.